Jag har en rolig historia att berätta. Från när vi började skicka ut fakturor. För där fick vi ju mycket reaktioner och folk som undrade vad det här var. Och vi kunde sitta ganska länge med det kunder i telefonen. Och jag kommer ihåg en ekonomichef på ett företag. Företaget har jag ingen aning om, det kommer jag inte ihåg. Jag kommer bara ihåg det här samtalet med den här ekonomichefen som undrade vad det här var för någonting. Förmodligen en blufffaktura. Och jag försökte förklara för honom och jag förklarade och jag vände på argumentationen och jag tog det från nästa håll och nästa håll och förklarade mail och webb och sa till honom att men dina killar nere på IT-avdelningen, du kanske inte har någon mailadress, men jag tror säkert att de är intresserade av det här. Och sen kom vi in på webb och att webben inte skulle fungera om inte domännamnet fungerar. Och då hade det tagit sådär 40-45 minuter. Då kommer kommentaren som gör att det här samtalet har satt sig i huvudet på mig. För då säger han till mig: tror du att jag har tid att sitta och titta på tv hela dagarna? Och där någonstans med den kommentaren så inser jag att det här är ett lost samtal. Han kommer inte att betala. Han kommer ha en IT-avdelning som blir fly förbannad på honom. Men då får de ta det internt. Eva Fredrich driver Frobbit som är en registrar och ett hosting company här i Sverige. Hostingföretag heter det på svenska. Som är här i Sverige och har också under årens lopp jobbat väldigt, väldigt mycket med internationellt. Med internet governance, internetfrågor, domännamnsfrågor är väl mitt expertområde. Till att börja med, när vi tog över så tog vi över från Björn Eriksson som satt på, eller var anställd på KTH men satt och jobbade hemma med att registrera domännamn. Så att från början så flyttade, och då fick ju han flödet av ansökningar in till sig. Så att det första vi gjorde var att flytta flödet av ansökningar in till oss. Och sen därifrån så skickades det till Björn som fick säga okej eller inte okej. För reglerna var ju hans, så att det var ju han som kunde dem, så vi var ju tvungna att lära oss utav honom. Så han sa okej, inte okej. Och med någon motivering om det inte var okej då. Och så lärde vi oss utav det. Och sen så svarade vi tillbaka till kunden, ja eller nej. Och sen så småningom så tog vi över det här och så gjorde vi en första granskning. Och så sa vi ett okej eller okej som vi skickade till Björn som förslag. Och sen så svarade han om han tyckte att vårt förslag var okej eller inte okej. Och sen gick det då tillbaka per till... Per mail eller post? Eller? Mail. Vi jobbade bara per mail. Så att det gick en sån här, och sen så småningom när vi då tyckte att nu har vi lärt oss tillräckligt mycket, nu tar vi över från Björn, och så fasades han ur. Så att det var verkligen en trestegsraket där under ett par år innan Nick Jesse helt tog över. Han gick upp klockan 6 på morgonen, så gjorde han en liten frukost där antar jag. Men då, nej, kanske han gjorde lite senare. 6 på morgonen gick han upp och började satsa sig vid datorn. Och han hade datorn i vardagsrummet. Där satt han. Och så hade han någon frukostpaus där på förmiddagen. Och sen hade han lunch vid 12. Och sen hade han någon middag där vid 6-snåret på kvällen. Och sen jobbade han till 11 på kvällen, då gick han och la sig. Och under den tiden så var han så effektiv. Och man fick i princip svar med vändande post. Det var inte många minuter emellan, lite beroende på hur mycket flöde man skickade på honom naturligtvis. Och han slet ut 2 tangenter på datorn. OK. För han svarade OK. Så de tangenterna användes väldigt, väldigt mycket. Den här mannen, vill jag först säga, han är den som han har fått alldeles för lite, eller fick alldeles för lite uppskattning från det svenska internetsamfundet innan han gick bort. Men vi bestämde oss på Nick Jesse att vi, när han då så att säga hade fasats ut, att vi skulle avtacka honom. Så att jag lurade mig hem till honom. Jag kommer inte ihåg vad jag använde för motivering. Och jag hade en illustratör med mig. Antagligen var det för att vi ville dokumentera honom. Med någonting sånt. Så vi gick runt där. Vi blev förevisade hans arbetsplats. Hur han satt. Hur han hade dragit sina kablar runt rummet. Finns sin internetanslutning. Mycket snyggt och prydligt gjort var det. Och under tiden så både fotade hon och tänkte sig in i det hela. Så att hon gjorde sen en illustration utav hans arbetsplats och hans vardagsrum. Som vi faktiskt hann ge till honom innan han gick bort. Och det är jag mycket, mycket glad över att vi lyckades med.
Och det var en konst att få honom upp till kontoret på Nick SE. För han tyckte inte om, han var inte en sån här supersocial människa. Så han var inte så här jätteförtjust i att komma upp till kontoret och han ville veta vad han skulle göra där. Hur vi använde för motivering vet jag inte. Men han kom dit, han fick en hyllning av alla oss som jobbade på Nick SE på den tiden. Han fick den här tavlan. Och det han, jag och dåvarande vd Per Daniel, min vd, och vår styrelseordförande Anders Komstedt, vi hann med det innan vi slutade där alla tre 2001. Och det är jag otroligt glad över. Jag vet att Anders och Per också är jätteglada över det.